kommer till mig. Hej, hej. Åh, Branka, kan inte jag få låna din filt som du hade när du var litet föl? Tack, Branka. Oj, den har fastnat. Du är snäll, du. Snigel, jag skulle behöva Elvis kudde. Då får hon ta tomtekudde. Hej, Björne. Det är välkommen, Kerstin. Oj, vad mycket du har med dig. Ja, jag ska ju sova över. Ja, du har fått låna Brankas babyfilt. Åh, tack, vad snällt, Branka. Men jag kan inte sova om jag inte får ha min egen filt. Jag skulle just bädda med tomtekudde. Åh, vad gulligt, Björne. Men jag vill nog helst ha min egen kudde. Ja, den luktar på ett speciellt sätt. Ja, det gör den, som du. Men kan inte jag få sova bredvid dig? Ja, visst. Där. Nu behöver det nog inte bli mörkare. Nej, men säg inte det. Men jag sa bara att du inte skulle behöva... Jag har glömt tandborsten. Ja, men du kan få låna min. Tack, men den är nog i största laget. Och dessutom så kan du inte sova om du inte får din egen tandborst? Nej, hur visste du det? Ja, jag kände det på mig. Ja, man ska ju inte använda samma tandborste heller. Jag springer hem och hämtar min egen. Ja, men jag är inte förkyld. Ja, men vi kanske har olika basiller. Ja, du har väl tjejbasiller? Ja, det kan du skriva upp. Nej, inte nu. Nu ska jag titta på en film. Ja, vi ses sen. Det är Kalle. Hur du, Janne? Och så Janne. Vi träffas bakom planket. Visst är han gullig? Det är Lennart. Hejonet Lennart. Gissa vad det här är då? En giraff. Det ser man, va? Ett, två, tre. Hej. Kom, Kalle, så ska du få se. Vi leker djurpark. Ja, vänta. Har du pyjamas? Kan jag ta den här filten? Bra. För jag ska bo här nu. Har du rymt? Hemifrån? Mamma och pappa bara bråkar. De skriker åt varann. Det gör man ibland, när man är arg. Vad bråkar de om? Om vem som ska diska. Det gör de nästan jämt. Äsch, sådana där små bråk. Men man får inte bråka. Ibland tycker jag att det är roligt att bråka. Det är förbjudet. När jag vill bråka brukar jag reta syra. När jag är hungrig, då blir det nästan jämnt bråk. Jag är jättehungrig. Det var precis när vi skulle äta som de började bråka om den där hopplösa gamla disken. Har du inte fått någon mat? Nej, men det gör inget. Skönt att vi aldrig bråkar i alla fall. Vad var det ni höll på med? Vi leker djurpark. Det här, det är giraffen. Åh, vilken lång hals du har. Det är för att den ska nå upp till bladen bland träden. Och jobbigt, har du maten i träden? Den har 7 halskotor precis som vi. Fast varje halskota är mycket längre. Ja. Och så står den och sover. Det här är lejonet Lennart. Åh, vilken fin man du har. Och här bor älgen. Åh, vad fint du har. Men har du fått någon mat då? Oj! Vad är det, Miranda? Jag har fått ett djur till i djurparken. En mask? Wow. Det är ett av världens viktigaste djur. De gör långa gångar i marken så trädens rötter kan få luft och vatten. Ja. Och så bajsar de i gräset också. Och det är också bra. Mask börjar på M. Titta! M. Ja. Och Miranda börjar också på M. Och mat.
Nu börjar jag verkligen bli hungrig. Hörrni, det kurrar i min mage. Mm, men nu är det matning av djuren. Kalle, du får sitta här i entrékassan. Ska jag? Ja, för jag är besökaren. Och jag är djurskötaren. Det är därför jag har sån här fin mössa. Men jag vill vara djurskötare. Vi ska turas om. Men jag vill inte sitta i kassan. Men du får vara djurskötare sen. Om en liten stund. Jag vill ju vara det nu. Vi hade redan bestämt innan du kom att Miranda skulle vara djurskötare först. Det är orättvist. Ja, men jag får aldrig börja och jag får aldrig vara djurskötare. Och jag får aldrig göra någonting som är roligt. Ni bara bestämmer och bestämmer. Storungar. Det är vi väl inte? Jo, och ni är dumma och bara bestämmer och bråkar. Nej, det gör vi inte. Kalle, vi började leka innan du kom. Just det, så är det jämnt. Ni vill inte leka med mig. Nej, så är det verkligen inte. Jo, jo, jo! Sa du att det kurrar i din mage? Nej. Kalle, ta den här. Nej. Jo, förresten. Vilket bråk. Tror att det räcker med en banan? Hoppas det. Hörrni, snart öppnar kassan. Ha? Jaha, ja, ja. Hej, hej. God dag, god dag. Då skulle jag vilja ha en biljett, tack. Tyvärr. Han som satt i kassan har just middagsrast. Jag måste kila hem. Men nu var vi ju så roligt. Ja, men jag kommer tillbaks. Jag ska bara berätta en sak för mamma och pappa. Hejdå. Jag ska säga att de ska äta upp först innan de bråkar nästa gång. Hejdå. Hejdå. Och så ska jag säga att de kan turas om. Hejdå. Hejdå. Snorungar. Att vi har Hugo som slickar av tallrikarna. Det behöver aldrig bli något bråk om disken. Var filmen bra? Ja, verkligen. Synd att du missar den. Du får se den en annan dag, Kerstin. Åh, tack, vad snällt. Mm. Vill jag gärna göra, Björne. Ja, pyjamasen har jag inte glömt i alla fall. Ja, snygg. Nästan som min. Du vill väl ha lite te på sängen innan vi lägger oss, Kerstin. Mysigt. Åh, vad gott det ser ut. Mm. Kan vi inte titta på en film också? Ja visst, lägger vi gärna se en liten djurfilm. Det vill jag med. Det här är ingen hund. Det är en varg. Alla hundar är från början släkt med vargen. Det finns vargar i våra svenska skogar, men de här bor i en djurpark. Vargen är ett rovdjur och det betyder att de äter upp andra djur, som till exempel älgar, harar och råttor. Jajamän, nu finns det grejer här i, nu finns det grejer här i, ja. Jajamänsan, jajamänsan, nu finns det grejer här i. Ja, jajamänsan. Ja, här borta ska ni få ett, ja. Vargar som bor i djurpark jagar inte själva, utan de får mat av en djurskötare. Vi ser vad jag har för något här då, va? Vad tror ni det finns här? Va? Vad tror ni att det finns här? Nej, så.
Kjell, djurskötaren, tog hand om den här vargflocken när de var små valpar. Så de tycker att Kjell är deras pappa. Det vet du att du inte får gå i maten för jag talar om det för dig. Är du med? Nej. Så. Där har du Orion. Eros. Neville. Och sen där borta. Och sen in. Så, tomt. Varsågod. Där. Fyklok. Vad har du gjort med svaren? Vargar tycker mycket om att busa och leka. Nej, låt bli, det är min matsäck jag med mig. Nej, det är min matsäck då. Ja, eller hur är det? Ja, så är det. Så, ja, är det bra? Har du haft ett tår idag? Ja. Kom då. Kom då. Så. Kommer ni ihåg när ni var hemma hos mig? Ja. Ja. Ni var bara två dagar gamla då när vi tog hem er. Så fick ni en nappflaska. Vänta jag på mig igen då? Ja, vänta jag på mig. Jajamän. Ja. Nej. Det är min mössa, den får du inte ha. Nej, den får du inte ha. Ja. Vad är det här? Vad är det här? Ja. Jajamän. Ja. Ja. Vad är det nu då? Va? Vad är det nu då? Vad är det nu? Vad är det nu för någonting du vill? Va? Var du tvungen att mota av med brorsan? Bland vargarna finns det alltid en ledare. Det är han som bestämmer i flocken. Det här är Devil. Han får hela tiden visa att han är störst, starkast och bäst. Annars blir det en ny ledare. Tänk om man fick höra en riktig varg på fjällen en gång. Mm. Åh, tänk om man fick höra den yla mot månen. Au! Och Björne, det är fullt med smulor i sängen hos mig. Ja, i min också. Men Kerstin, du har ju en hel ostskiva i sängen. Och vem är det som ligger där och knaprar? Ursäkta lilla busmuset, men hur söt du än är så vill jag inte ha några möss i sängen. Han får ligga hos mig. Kom busmusen. Sov gott. Björne, kan inte du sjunga en vaggvisa för mig? Ja, det kan jag väl. Nu är
likadan. Nej, jag visste det. Vad visste du nu då? Jag har glömt min gosekanin. Vadå, hur ska du då kunna som? Nej, det är det jag inte kan. Spring genast hem och hämta den också. Du tycker inte att jag är löjlig då, Björne? Nej då. Jag skulle aldrig kunna somna utan Snigel och Hugo och Branka och Tiger. Ja, jag kommer ju strax. Hon är nog inte så van att sova borta. Hugo, nu får du välja en film. Thank you.
Han ser slutet i alla fall. Ja, där ser man vad roligt det kan vara att städa. Men får jag titta på din lilla gosig kanin? Visst är hon söt. Ja, vad söt. Vilken liten ord. Får jag hålla i henne? Mm. Tack. Vad söt. Vad heter hon? Carolina. Hej lilla Carolina. Ja, fast nu vill hon tillbaka till mig. Ja. Hon är ju mest van med mig. Ja, just som Snigel och Hugo Branka då. De är ju mest vana vid mig. Mm. Vad tycker hon om? Hon tycker om det jag sjunger för henne. Ha. Hon har en egen sång. Har hon? Ja. Är du med? Carolina min kanin, Carolina, hon är bara min. Carolina. När vi gosar med varann. Carolina. Så känner jag en liten nos. Carolina. Carolina. Carolina, Carolina, då känner jag en liten nos. Dina öron är så långa och fina, och din nos är alldeles skär. Carolina, när du bjuder upp till dans. Carolina, då viftar du med din lilla svans. Carolina, Carolina, Carolina. Carolina, du viftar du med din lilla svans. Carolina. Och så har hon ju så bra luktsinne. Ja, och hon märker direkt när man inte har tvättat sig. Ibland när man är så här jättetrött och så vill man bara lägga sig och sova på en gång. Och då märker hon direkt att du inte har tvättat dig. Måste jag? Ja. Plask, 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 vask, plask, Carolina. Plask, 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 vask, plask, Carolina. Plask, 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 vask, Carolina. Plask, vask, plask, vask, Carolina. Är det bra nu då? Nu sover vi. Men då märker hon direkt att du inte har borstat tänderna. Typiskt. Ja. Men måste jag verkligen? Jo, du måste, för annars kan du få hål i tänderna. Och där uppe. Och där nere. Och där bak. Upp igen.
Och bara baksidan också. Nu då? Ja, nu då. Ja. Nu var hon nöjd, tror jag. Ja, det är bra nu. Så. Så där, nu ska jag i alla fall sova. Ja. Så, godnatt, lilla Carolina. Sov gott, Carolina. Va? Vad säger hon? Hon säger att hon vill inte sova ensam. Nej. Nej, och inte snigel heller. Det är bäst att vi lägger oss vi också. Vi får lägga oss allihop. Godnatt. Godnatt, snigel. Godnatt, Carolina. Godnatt, Kerstin. Godnatt. Godnatt, busmusen. Och tigris. Carolina säger att hon är rädd att hon ska drömma mardrömmar. Men du behöver inte vara rädd, Carolina. Jag är ju här. Och om du drömmer något otäckt, då kan du bara drömma att jag kommer springande och hjälper dig. Du är ju riktigt drömvän, Björne. Ja, jag kan hjälpa dig också, Kerstin. Och om du drömmer att det kommer en drake. Ja, det drömmer vi. Ja. Sov gott, Björne. Sov gott. Godnatt, Caroline. Godnatt, busmusen. Gör du någonting om jag snarkar? Nej, det gör inget, Kerstin. För det gör jag också. Nu är det bara en enda sak som jag undrar mer än någonting annat. Vad kommer järnkontoret att handla om? Det är ju imorgon. Varför samlas det så många rovfåglar i Israel? Det har Malin tagit reda på. Och följ med ner i Agulhasströmmen utanför Afrika. Och varför har egentligen elefanter snabel? Järnkontoret tisdag 6:30 i ettan. Vilken snabeldusch. Se mer av den elefant imorgon. Nu blir det ännu mera äventyr i Lilla Sportspegeln.